Hej! Idag ska vi skapa en melodi med hjälp av 4 ackord. När man skriver en låt så kan man ju börja med en text eller kanske med en melodi. Det finns flera olika sätt att börja på och det är egentligen inget som är mer rätt än det andra. Utan man får testa själv och se vad som funkar bäst för en själv helt enkelt. Idag ska vi alltså utgå från de här 4 ackorden som mängder av låtar är uppbyggda av. Ett ackord kan man spela på till exempel ett piano eller på en gitarr. Och det är flera toner som man sätter ihop, till exempel ett C som låter så när jag sätter ihop det. Så bildar det en klang. Idag så kommer vi använda oss av de här 4 ackorden. Det är ett C, ett G, ett A-moll och ett F. Nu ska ni få höra hur många låtar som fungerar till de här ackorden. No one, no one, no one. Giving away up what I feel for you, baby, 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 ooh, baby, baby, baby. I'm talking with a man in the mirror. I'm asking him to change his way. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be okay. Everything's gonna be alright. Everything's gonna be okay. Baby, you'll be famous, chasing out until you love me. Paparazzi, if I were a boy, I think I could understand. These are all mistake to add. Låt dem aldrig se det fälla tårar. Det är så jag växte upp. Och så vidare. Som ni hör så finns det mängder med låtar som fungerar över de här ackorden. Nu är det eran tur att testa att skriva en melodi till de här ackorden. Jag har spelat in en pianobakgrund som ni kan sjunga till, som finns länkad här under. Och det är bara att prova er fram, helt enkelt. Vad passar? Så kanske man sjunger lite ljusare, lite mörkare. Prova långa toner och korta toner. Jag undrar om man rytmiserar på ett olika sätt. Så testa er fram. Kanske med några olika känslor. Se om det blir någon skillnad, om ni har mycket attityd eller om ni sjunger väldigt soft. Det gör faktiskt väldigt mycket till känslan. Förra veckan så gjorde jag en film där vi jobbade med att skriva texter. Så då kan ni ju lägga ihop både text och en melodi så har ni en färdig låt. Nästa video så kommer jag visa hur ni kan spela de här ackorden på piano och gitarr. Så kolla gärna in det, så ses vi då. Tack för idag! Prenumerera, prenumerera på oss. Prenumerera på oss.